Nej, det att komma till Lillehammer på hemmabane, första stora konkurrenssäsongen för hopparna på Lillehammer, det är bestandigt intressant. Det som jo gör det extra intressant I år som I fjol, det är ju att jentorna är med, det är mix konkurrens och gutta de avslutar med hopp I storbacken. Då snackar jag om specialisterna I tillägg till det så har man ju kombinerat som har öppning så för oss som jobbar med kombinerat och hopp så är Lillehammer något av det största som sker I denna säsongen I vart fall på hemmabanan.